Jag vill inte förstöra mina ambitioner. Vad heter du då? Max. Men Max, gå in då och visa gör det inte så bra för den där Max. Men det kanske är bättre för den andra deltagaren. Stopp här. Klockan 11 igår kväll. Och nu är klockan 2:10. Okej, men du? Gå och visa vad du kan för juring. Du är vacker. Satt i stacken. Hej. Vad gör du här? Jag ska faktiskt sjunga för juring. Om jag gör det då? Tja! Läget? Det är gott. Varsågod, kära gång. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte improvisera. Spännande. Mycket. Kan jag börja? Kör på. Oj! Moment, so bye bye. Jaha, men det spelar faktiskt ingen roll för ett skivkontrakt är bort. Fräschat.